Hej på er allihopa. Idag så hade jag ju tänkt att spela en video när jag var på gymmet så att ni fick se lite vad jag gör och sånt. För jag vet att det är många som har frågat efter det. Men idag är det sån dag som allt är åt helvete. Och jag finner varken motivation eller liksom att jag ska vara positiv idag. För att just nu är allting bara så jävla jobbigt. Och såna här dagar har jag ganska ofta. För att jag, anledningen till varför jag spelar in den här videon är för att jag vill visa er att det finns... Ja, alltså den här videon som jag spelade in tidigare, min kamera dog. Lika bra att ni inte såg den, men ni fattar säkert. Jag tänker bara på min läsögonfransar, därför är jag så ful just nu. Men jag ska försöka ringa Alex nu och läsa en sak, så vi får se hur det går. Säkert åt helvete, men sånt är livet. Tjabba, nu är jag tillbaka i rutan här. Jag har nyss varit och tvättat bort mitt smink. Oj, vänta. Nu. Jag har varit tvättat bort mitt smink nyss för att jag tränar inte med smink. Jag tycker att det är så jävla äckligt när det rinner. Så... jag ser typ extremt trött ut, men det får man ta ibland. Som det är inte så mycket folk på gymmet så kommer jag filma lite, så jag hoppas att ni får se lite grann i alla fall vad jag ska göra idag. Och idag står ben på schemat, så häng med! Take a moment for yourself. Get close with the lights down low. You and I and no one else. I get the feeling that I wanna explode. Baby, you grab my attention. Tension, burning fever. Take me to another dimension tonight. Can't stop.
nu ska jag handla till min mat. Så jag tycker det är jättepinsamt att gå och filma här. Men jag tror att det är lugnt. Jag vet inte alltså, vad jag ska ha. Men alla potatisar kanske är likadana. Alltså jag måste gå och fråga mamma. Mamma, vilken potatis ska jag ha? Alltså det står ju rund potatis. Här var det bakpot. Alltså skulle jag plocka eller ska jag ta en påse? Nej, men här ser du nog jord på den. Nej. Nej, låt då. Men du, folk har ju grävt i den ändå. Jo, men du måste ju förstå att det. Ja. Är du färdig? Japp. Jag ska ha... Och naturligtvis ska vi ha ekologiska bananer. Ja, självklart. Ja. Det går inte annars. Nej. De här är... Nu ska vi ta mitt bröd. Det är ju typ extremt grovt, men... Det ska ju vara det. Sånt här är det. Sånt här finskt. Men jag tror jag tar de här istället. De kostar lika mycket. Ni vet man ska tänka på ekonomin. Ja, den här blir bra. Den här blir bra. 26.11. Ja. Frukostpasta. Bams! Ja. Ja. Nej, annars så tar vi bara torsk. Det var inte så mycket stora förpackningar. Jag vet inte hur man tillagar torsk. Jag tror jag kommer få problem med det sen. Ja, det har jag ju typ glömt bort. Ska jag ta en stor? Naturell? Hon hatar mig. Här är lite kvarg. Och de här, alltså de är så goda. Det är inte alls skit. Det är sött. Ja, men det är protein i sådana. Jättemycket. Men ta en sån. Ja, kokos blir också bra. Ja, det får bli, tror det räcker. Vad är det för datum på den? 5 december. Ja, då så. Står det. Mm. Hur stor handlar vi? Jajamän, jag stor handlar och så. Fan, jag glömde ju bort den där lappen. Nu har vi typ handlat klart. Och vi har tränat klart. Och jag har en ny mässa. Från MM Sports. Och ni bara, haha, no shit. Nu kommer mamma tillbaka. Så nu ska vi betala, eller mamma ska betala och sen åker vi hem.